lady gonna set my soul, I'm gonna set my soul on fire. I got a whole lot of money that's ready to burn, so get those stakes up higher. Viva Las Vegas, viva Las Vegas, viva, viva Las Vegas. Här är morgonrapporten då från Vegas. Det är onsdag och idag så ska vi, just nu är det dags för att registrera sig på evenemanget och hämta, ja, säga att man är här helt enkelt och så. Sen har vi utbildningar, coach permits. Vi ska ha tekniskt pomsemöte och Martin ska väga in sig. Och det ser riktigt bra ut, 68,0 denna morgon. Nu försöker vi bara hitta vart fasen vi ska ha. US Open event registration. Yes. My new friend from Ecuador. Ecuador, cool. Så, dags för registrering. Över här också bara. Tjena kompis. Tjena. Hur är läget? Det är bra. Ja. Ska ni bägge två köra? Ja. Jag kör pomse, han kör fight och så coachar vi varandra. Jättekul. Ja. Säg till om ni behöver hjälp. Ja, ja, absolut. Okej. Okej, nu har vi hittat. Det är lite, de håller på att sätta upp affärer och lite grejer här. Detta är tydligen då träningshallen. Och de här mattorna som vi ser här borta. Det ska tydligen vara uppvärmningsytan för de tävlande. Och så till vänster där borta så har vi själva tävlingsområdet. Mm. Lite mycket industrilokal nu. Det har varit lite mer kasino förut, men ja. Ja, ja. Vet inte om det framgår, men de här mattorna ser ju ut som skit. All right. Dags för lite mellanmål. Ifrån lite burritos, breakfast burritos. All right, det är bara det hett idag. Eller är det ju en bra bit över 20 grader. Här är det ju rena sommar. Lite poolområde här. Detta är på hotellet, resorten. Vi har gymmet här inne. Man går inte poolen, litet poolområde. Yeah. King of Las Vegas. Då var vi tillbaka. Nu ska vi gå på våran coachkurs. Hallå. After we go to the WTPA. So thank you everyone for coming to take this year's first Gyurgi Coach Seminar. Thank you. Okay, please put that on your For this year and next year is very busy for all Taekwondo people in the world. Oh, sorry. And you the guy was Då har vi gjort hela kursen. Vi har blivit coach, fått internationell coachlicens 2 år. Och nu ska vi på tekniskt möte. Sen är det lite
fritid. Imorgon är det business. Tomsebusiness. Okej, nu är det Pomse Technical Meeting här. Håller på att börja. Inom kort. Right. Träffat lite folk. Där står en tävlande som ska möta mig. Här sitter en. Alltså, där. Ja. So if he's going to be my coach and I will lose as a consequence. Yeah. Again, prove my point. Unless you lost. I'm just giving you the scenario that was not going to be good for you. You are giving your pressures. Before we're going all the way in, you don't have to be necessarily to going all the way in, just a half. We don't giving any counter penalty for deduction for that. Then the pairs and then the individuals. Because there's so many individuals tomorrow, I would like to do the prelims for both. Okay. So, all right. Good. Thank you. He's done it. Okay. It's okay. Thank you.